Tredje laget. Är det Häcken? Tillbaka. Nej. Tyvärr, I'm so sorry. Orm, ormtjusare, vad är det? Nu har hon blivit sån igen. Ibland, förstår ni, så är det ju så nära sanning så det är inte klokt att ni inte vet det. Vänta nu då. 5 sekunder till för övre. Nej, är det? Stefan, nederlaget. Ta den rövare. Ja! Den satt långt inne. Den rövaren satt långt inne och sen är det inte riktigt slut för det. Jag sa rövaren. Tar en rövare. Ja. Och går. Tog du något elektriskt där nu? Vad sa du, Jaja? Det var väldigt likt. Vad sa Jaja? Ringade ni någonting? Ringade ni någonting? Nej. Är det en dörr? Är det en dörr? Nej. Är det ett fönster? Det är nog fjärder i det. Ja, det är en ställ. Ja, om inte det här blir extra poäng så vet inte jag. Jag griper spel, jag vill ta en röda. På en. Kom upp och lägg dig. Tack, kom hem. På en enarmad bandit. Det var inte dumt. Ja. Alltså, du har förtjänat mer än dubbla sekundantalet för premium. Men jag kan tyvärr inte enligt reglerna ge dig mer än 30. Men vi kan ju få, du kan ju få en applåd. Oj, oj. Ja. Trots de här anställningarna så är det så att överlaget för närvarande ståtar med alldeles för mycket poäng i jämförelse med ditt underlag. 240 har ni och ett medellaget har 165. Så pass stor skillnad har det inte varit på länge, vill jag säga. Men det kan jämna ut sig innan vi slutar. Nu, Meg, ska du få ett ämne som är väldigt svårt att karaktärisera det på något sätt, måste jag säga. Men vad tycker du? Det här ska gå fort. Ja. Meg, färdig? Påven. Nej, påven. Påven. Nunna. Påven rätt. Påven. Ja, visst. Påven pratar. Håller ett... pratar valser. Påven drar en vals, nej. Påven håller igång. Nej. Påven håller igång. Det gör han inte. Det är för sig. Slänger. Slänger. Han slänger. Ja, visst, men vadå? Slänger kött. Slänger. Påven dansar slängpolska. Nej, han dansar inte, han gör något annat. Pratar slängpolska. Ja, men sen. Påven pratar slängpolska. Men. Vad sa du? Med. Reagan! Här går undan. Med. Ronald Reagan. Är det en politiker? Nej. Men har en känd person, är det en sagofigur? Med TV-tittarna. Ja, en TV-personlighet. TV. I svensk TV. Vänta. Ja. I svensk TV, ja. Och goddag. Ja. Kungen? Nej. Ärkebiskopen. Vem är, vad har han haft på sig? Men han håller TV-tal. Ja, men det är Bosse Larsson. Ja!